Hej allihop! Varmt välkomna hit. Jag heter Karin Revas och är generalsekreterare för Odininstitutet. Jag är väldigt glad att se att det är många som har kommit hit denna kväll. Det här ämnet som vi ska ta upp idag, frågan om romerna i Rumänien och i Sverige och vad som kan göras för att förbättra deras livssituation, det är en fråga som har hamnat lite i skymundan det senaste året i och med den stora krisen. Och när ämnet dyker upp i debatten så handlar det nu väldigt mycket om olika restriktioner, senast tiggeriförbud i tunnelbanan till exempel. Så vi är väldigt glada att kunna välkomna Aron Israelsson som har varit chefredaktör för gatutidningen Faktum och nu jobbar med att starta upp en gatutidning. Ja. Tack ska du ha. Jätteroligt att vara här. Grymt att vara i min gamla hemstad Stockholm en vacker dag som denna. Och inte minst roligt att vara på Bertil Ohlin-institutet. Bertil Ohlin, han fixade faktiskt så att jag fick åka till USA 2000 och var med om en helt sensationell valrörelse där, som ni kanske minns, Al Gore vann men George Bush ändå blev president. Det var väl inte Bertil Ohlin personligen, det var noga räknat kanske Lars Leijonborg som fixade detta, skrev ett rekommendationsbrev. Men det var Bertil Ohlin-fonden som rysade för det här kalaset. Kul att vara här, jag vill börja med att be om ursäkt. Jag upptäckte när jag kom till Stockholm för ett par timmar sedan och packade upp min väska att jag hade glömt min dator i Bukarest. Så det här blir en freestyle-föreläsning utan PowerPoint-presentation, på gott och på ont kanske. Jag kan ofta känna i alla fall att jag är lite bunden till en PowerPoint-föreläsning och dess bildspel. Men det är också lite tråkigt för att jag hade en del fina bilder. Men jag lovat att mejla dem till er så att ni inte tar ihop. Så att ni kan få se dem på hemsidan senare tillfälle. Detta gör också att strukturen kanske inte blir så himla precis. Men jag säger det jag minns att jag ska säga. Och sen får ni komma in och ställa frågor. Och förhoppningsvis reder vi ut de frågetecken och eventuella frågetecken som uppstått av att jag inte är helt hundra. Ja. Aron Israelsson heter alltså jag är journalist i grunden. Som Karin sa så har jag varit chefredaktör på Faktum, en motsvarighet till Situation Stockholm kan man säga, men i södra och västra Sverige. Basen i Göteborg, men den finns numera över Skåne och innan dess var jag chefredaktör på Nyheter 24. En tabloidsajt, andra änden av den journalistiska skalan kan man säga. Det var på Expressen lite grann tidigare också. Var också ett mörkt förflutet till Liberala ungdomsbundet som jag antar att flera av er kanske har. Numera bor jag alltså i Bukarest i Rumäniens huvudstad. Där jag försöker dra igång en gatutidning som liknar Faktum eller Situation Stockholm, men som i huvudsak kommer vända sig till fattiga romer. Inte som läsare kanske främst, men som försäljare. Och det är ett sätt att skapa jobb för de som står väldigt långt från arbetsmarknaden och står utanför samhället på väldigt många sätt. Det har visat sig vara ett av de kanske mest effektiva sätten att skapa jobb för de som står allra längst bort från arbetsmarknaden. Gatutidningar, som ni ju säkert vet, jobbar ju främst med hemlösa. Många av försäljarna lever i missbruk eller med psykisk ohälsa. Det är en grupp som på ungefär samma sätt som romerna har väldigt svårt att hitta till jobb och ett inkluderande samhälle. Faktum valde ju då för ett gäng år sedan en annan väg än Situation Stockholm. Man släppte in den nya gruppen hemlösa på svenska gator som då var romer från i huvudsak Rumänien, så småningom kom det också ett gäng från Bulgarien och så.
Vilket gör att idag, eller jag vet inte hur det är idag, för jag har inte varit på Faktum på 10 månader. Men när jag slutade så var hälften av försäljarkåren EU-migrerade. Och en del faktiskt också från Serbien och Makedonien och länder som än så länge inte är med i EU. Jag får ibland frågan, ganska ofta, varför jag engagerat mig så mycket för romerna. Jag har skrivit massa artiklar och varit i TV och i rad och debatterat massa gånger. Jag har skrivit en bok tillsammans med Roland Brentlin som heter Vi kallar dem tiggare. Och jag har tre alternativa svar på den frågan. Det tråkiga och korta svaret som jag ger och beroende på om jag är inte särskilt pratsugen är att jag vet faktiskt inte riktigt. Jag har uppriktigt talat ingen aning. Och det är lite sant. Men det roligare svaret är att jag har en förbannelse i min släkt. Min morfar som är från, som var från Rumänien, han hade en dålig ovana under sina ungdomsår och förresten ganska långt upp i åren, tror jag. Han vänsterprästade mycket. Och framförallt då med romska kvinnor. Han gick på restaurang och lät sig uppvaktas av ett band med grymma romska musiker. Och sen gick han kanske på sångerskan och frukade lite med henne också och ledde det ena till det andra. Han gjorde åtminstone en av dessa kvinnor på smällan. Men han var ju då gift med min mormor. Och när denna unga kvinna konfronterade honom och sa att du måste betala för det här barnet så vägrade han. Vilket gjorde att hon gick till en spågumma eller en häxa, om man så vill, som utslungade en förbannelse över inte bara min morfar utan hela min släkt. Och det skulle vara i 7 generationer, den här förbannelsen. Och jag ser lite en parallell i min släkthistoria till Europas situation och förhållande till vår största minoritet på den här kontinenten, som är romerna. Att vi har en förbannelse som vilar över oss och som har drabbat den här kontinenten överlag, men allra mest den mest utsatta och största minoriteten på romerna under väldigt, väldigt många sekler. Så att det är den förbannelsen jag försöker upphäva genom att fortsätta med den här nu för att jobba med de här frågorna. Den kanske mest sanningsenliga förklaringen är dock att jag har vuxit upp med rumänsk morsa och en mormor under samma tak. Jag har lärt mig språket och jobbat ganska länge som journalist. Så när jag kom ner till Faktum och började jobba med de romska försäljarna som sålde den tidningen, eller rättare sagt egentligen redan långt tidigare när jag första gången hörde rumänska talas på tunnelbanan här i Stockholm och det inte var någon hitflyttad läkare eller så, utan det var människor som tiggde, så väcktes mitt intresse och min nyfikenhet också någon slags drift, någon drivkraft i mig. Någonting behöver göras. Och efter att ha jobbat på Faktum i 4 år så insåg jag att jag tror väldigt, väldigt mycket på migration. Och på den nödutgång som migrationen är för bland annat och kanske inte minst Europas fattiga romer. Den är oerhört värdefull och någonting som vi till varje pris måste försvara. För att de pengar de här människorna skickar hem gör enormt mycket skillnad. Men samtidigt så efter att ha snackat med alla våra rumänskspråkiga försäljare på Faktum så insåg jag att även om det fanns de som hade
en vision om att skapa sig ett bättre liv i Sverige och låta sina barn växa upp här och i skola, så var det någonting som gjorde ont i nästan var och en av dem, och hemlängtan var det helt enkelt som hade drabbat dem. Men en majoritet av de rumänskspråkiga faktorsägarna sa så här till mig, att om de hade haft chansen att bo kvar i Rumänien och jobba här, då hade de aldrig valt att komma till Sverige. Och trots då att jag tycker att det är grymt att de kan komma till Sverige och att de gynnas av det, så fick det mig att tänka, varför kan de inte skapa samma typ av jobbmöjligheter där som vi gör med makten i Sverige? Det finns ingen gatutidning i Rumänien, och det har väl nog räknat aldrig funnits någon mer än i kortare perioder, men de har inte funkat bra alls. Gatutidningar är inte bara i faktums fall utan över hela Europa numera ett framgångsexempel på hur man skapar jobb åt inte minst åt romer. Romer från Rumänien och Bulgarien, de dominerar gatutidningsmarknaden i Storbritannien. De säljer Big Issue, som ni kanske har sett om ni har varit där. I Frankrike samma sak, i många städer i Tyskland är det så. Och i Norge och Finland och då södra och västra Sverige. Det är ett fantastiskt enkelt sätt att skapa ganska många jobb på. Och dessutom förändra attityder, vilket är nog så viktigt. Då den målgrupp man når som läsare, som i det här fallet kommer vara unga, välutbildade rumäner, de kanske får sin tankeställare dels i mötet med sin försäljare. Men den här snubben är ju inte lat. Han står ju här varje dag och jobbar. Det kanske kan så ett frö av eftertanke. Liksom att en del av texterna och det här materialet kommer förhoppningsvis kunna ge folk en tankeställare. Så det är lite tanken. Romerna, de kom ju till Europa från Indien. Man tror att de utvandrade någon gång på 1100-talet. Det finns många olika teorier om varför. En av dessa teorier säger att det var ett i mångt och mycket ett krigarfolk. För att deras migration från Indien sammanfaller med mycket krig i norra delen av landet. Rajasthan, därifrån tror man att de kommer, att invaderas av härdar, muslimska härdar från norr. Och det tror man fick fart på den här migrationen. Men man vet också att tidigt fanns många olika yrkesgrupper inom den här romska gruppen migranter som började vallfärda mot Europa. De var hantverkare i väldigt stor utsträckning, metallhantverk, trähantverk. De fanns också många magiker som min morfars spådam eller häxa. Det fanns också fortfarande många krigare som sen när de kom till Turkiet anlitades av den turkiska staten för att föra krig mot Europa och mot de omgivande arabländerna. 1300-talet någon gång tog de första romerna sig in i Europa, och väldigt, väldigt många, en väldigt stor grupp, hamnade i Rumänien. Dracula, ni vet, Vlad Sepeș, Vlad Pålspetsaren, en rumänsk furste som inte var vampyr men väl blodsugen, mest känd för att just spetsa folk på pålar, främst turker men också en hel del romer. Hans pappa, Vlad Dracula på rumänska, Vlad Draken. Han var den första
kungen eller fursten som dokumenterat köpte då 10 000 romerska slavar från Turkiet. Så att det var den första importen i större skala i alla fall av romer till det rumänska landet. Med tiden kom det fler och det blev en väldigt stor samling av romer i Rumänien. Det är än idag det land inom EU där flest romer bor. Ingen vet exakt hur många, men uppskattningsvis 2-2,5 miljoner. Turkiet är det land där det finns fler romer, uppemot 4-5 någonting, också väldigt osäkra siffror. I nästan 500 års tid så pågick det här slaveriet. Det var märkligt att det än idag inte är särskilt känt i Europa i stort och inte ens i Rumänien. I de rumänska skolböckerna så förekommer slaveriet mycket sporadiskt och då nästan uteslutande i samband med att man lär sig någonting om en dikt som skrevs på 1800-talet eller en sång eller stor litteratur. I historieundervisningen så nämns det knappt. Och det är egentligen inget ämne man diskuterar i skolan eller i samhället i stort. Det var 150 års jubileum för befrielsen från slaveriet för inte så länge sedan. Det tog slut under en 10 års period så att de sista slavarna befriades 1866. Det var ganska nyligen som det var en stor konferens för högtidlighållare här på det gamla kungliga slottet. Och visserligen så var både premiärministern där och en minister i landets regering. Men ministern är den enda romen som finns i regeringen. I övrigt så var liksom, det var bara romer där. Väldigt, väldigt hård när han och det var inget ämne som det stod någonting om i tidningen eller som det gjordes nyhetsinslag om TV, utan det var tyst om detta. Också för oss andra i Europa så är det här liksom en svart på kartan. Det är väldigt få som känner till det. Romer hölls som slavar av kyrkan, av staten och av bojarer, de rumänska godsägarna. Och behandlades i mångt och mycket de som jobbade på plantager och i människors hem och så behandlades i mångt och mycket som vi vet att svarta slavar behandlades i USA. Det fanns också en grupp romer som visserligen var förslavade men som hade rätt att vallfärda runt landet och försörja sig på olika metallhantverk eller liknande. De åkte i grupp och sen en gång om året åkte de tillbaka till sin husbonde och betalade då en tribut, eller betalade i princip alla pengar de hade tjänat in under det här året på resande fot. Det är både märkligt och sorgligt att det inte pratas mer om den här tiden, för att den sätter väldigt djupa spår även idag. Väldigt mycket av det romska utanförskapet kan förklaras av tiden i slaveri. Väldigt mycket av omgivningens mentalitet gentemot romerna och romernas mentalitet i förhållande till majoritetssamhällena. Och man ska veta också att när slavarna befriades i slutet av 1800-talet och de närmaste, säg i alla fall 70 åren efter det, fram till efter kriget när de restes till Europa, så var det väldigt många rumänska romer som drog därifrån och stack till Tyskland, till Storbritannien, men också till Norden och Sverige. Vi hade ett antal familjer, rumänska romska familjer, som kom hit på den tiden och som idag är väldigt väletablerade, familjen Taikon till exempel.
Det utanförskap som romerna lever i där är alltså i mångt och mycket en effekt av den tiden. Om man jämför med de svarta som hade varit slaveri i USA, så kanske man lite förstår varför det här fortfarande är ett mycket större öppet sår än vad det är för afroamerikaner. Medborgarrättsrörelsen som ägde rum under 50- och 60-talen och framåt, den kunde ju inte av naturliga skäl äga rum i Rumänien. Därför att där fanns en kommunistisk repressiv regim i makten som kväste alla sådana tendenser. På samma sätt så var det under 20- och 30-talen när Rumänien dominerades av mer eller mindre fascistiska krafter, var det väldigt svårt att driva någon slags kamp för upprättelse och inkludering. Under åren efter kommunismens fall, efter 89, så har romerna som, tror jag man kan säga, enda grupp i Europa varit med om en, istället för utveckling, regression. Levnadsstandarden har sjunkit, arbetslösheten har exploderat. Boendeförhållandena är oerhört mycket risigare nu än vad de var innan 89. Så på 90-talet så fanns det romska aktivister som började synas och höras och föra en kamp för att romer skulle bli en integrerad del av majoritetssamhället, till exempel Rumänien. Men den kampen falnade i och med att utmaningarna var så enorma att de bara växte. Samtidigt så det kom en till liten, och säger man inte backlash, men framlash. I början på 00-talet, innan Rumänien gick med i EU, under den här tiden då Rumänien verkligen mobiliserade för att man skulle kunna bli EU-medlem. Det var då ekonomin började gå ganska bra och Europas tigerekonomi kallades Rumänien under några år där på det tidiga 00-talet. Lustigt nog då fram till 2007 ungefär. För 2008 så kom Lehman-kraschen och den påverkade Rumäniens ekonomi enormt. Och arbetslösheten exploderade igen och ekonomin bara föll ihop som ett korthus. Och det drabbade återigen romerna. Samtidigt som de EU-medel som nu kom till landet i den här korrupta kulturen i det här ganska sönderfallna samhället som Rumänien då var i. Det gjorde att de EU-medlen inte kunde hanteras. Man hade inte ens kapacitet att söka den fulla potten av EU-medel som Rumänien hade tillgång till. Absorptionsgraden som det heter, helt enkelt hur mycket pengar man förmår söka av den totalt tillgängliga potten, låg väldigt länge på runt 10%. Den ligger idag på 50%, så att det är lite drygt, så att det har skett stora framsteg, men det är fortfarande en bra bit kvar. Och de pengar som man faktiskt lyckades söka och som man fick, de försvann i ett svart hål av mutkultur. Så sent som för en månad sedan så greps de två enda romska ledamöterna i den romanska senaten misstänkta för mutbrott. Det rör sig om ungefär 60 miljoner kronor som skulle ha gått till de fattiga romer men som har fastnat på vägen och runnit ner i antingen mäktiga och rika romers flickor eller i mäktiga och rika romers flickor. Det finns en mängd exempel på
på EU-medel över hela Europa som ska ha gått till utsatta grupper och då inte minst till romer, men som istället har gått till att bygga ett varuhus. Det finns flera exempel på det, Tjeckien, Rumänien. Varuhus som sedan romerna för övrigt inte får gå in på för att det står skitofta, inga hundar, inga romer. Simhallar har det byggts, det har byggts nya fräscha skolor som står tomma. Därför att rektorn på respektive ort vägrar släppa in romer i samma skola som majoritetsbefolkningsbarn går i. Och då har de istället byggt en helt ny skola som ser jättefin ut, men som då är tänkt att vara segregerad, att vara bara. Och då har EU sagt att vad håller ni på med, så här kan inte vi komma överens om. Men det är så vi gör. Jaha, men då, den här skolan kan vi inte använda liksom. Nej, okej, då får de fortsätta gå, inte gå i skolan. Så att det finns en stor mängd utmaningar. Utbildning som vi var inne på lite grann nu är ju en sån nyckel till framgång om man ska göra upp med den här förbannelsen som det romska utanförskapet innebär för Europa. Men, och visst förstår mig rätt, jag kan ibland känna att det ligger lite väl mycket fokus på utbildning. För utbildning är svårt, särskilt om man inte gör då som man gjorde på den gamla tiden i Tjeckien, fanns en så kallad fredsskola, dåtidens Tjeckoslovakien. I Rumänien fanns det liknande typer av anstalter som var internatskolor, där man mer eller mindre med våld tog romska barn från föräldrarna och stoppade in dem i skola och sen indoktrinerade man dem 24/7 tills de inte längre var romer annat än på födelseattesten. Om man inte gör så, och det finns ju såklart väldigt många skäl som talar emot att man ska göra på det sättet, så är det väldigt svårt att hitta framkomliga vägar till utbildning om man inte får föräldrarna med sig. För att barnen är i en hemmiljö där det inte finns en lampa, det finns ingen el, så man kan inte läsa lite snabbt på kvällen. Det är väldigt trångbok, det kanske är om man bor i en lägenhet i något av de här vidunderliga betongstäderna som kommunistregionerna lät resa. Så bor man i en lägenhet på kanske 15 kvadratmeter så är det 10 pers som bor i det rummet. Delar på samma säng och så. Så att det är en väldigt, väldigt stökig och svår miljö. Dessutom har du föräldrar som kanske har gått max 4 år i skola som inte har någon studietradition att ge dig. Så att utmaningarna är enorma. Det krävs väldigt mycket tålamod och tid och energi och kreativitet för att nå framgång med utbildningsspåret. Och jag tror att nyckeln för att ta sig in i utbildningsskåpet, det är att få med sig föräldrarna just. Och för att få med dig föräldrarna så måste du ha ett jobb att erbjuda dem, en inkomst. Det finns också många exempel på folk som har försökt att jobba med vuxenutbildning och så, men det är ännu svårare därför att de måste dra in pengar. De måste sätta mat på bordet till sina barn och köpa mediciner till sina sjuka föräldrar och så. Så du kan inte låta en vuxen person sitta ens en timme om dagen i skolbänken för att dels tänker den personen på andra saker under den timmen och dels har hon eller han bråttom ut på stan för att tjäna ihop en slant. Men lyckas du lösa den knuten? Att ge folk som är otroligt diskriminerade på arbetsmarknaden jobb, så tror jag att det blir mycket lättare att jobba även med barnen och utbildningsspåret.
Är det någon som har lite frågor som kan få det här att rulla vidare? För att, ja. Jag har sett typ senaste året eller så, verkar det som. Jag har sett det senaste året eller så här i Stockholm, så verkar det som, antar jag, Rumänska Råder säljer några tidningar här, för jag tycker faktiskt, som inte, och det är inte utan om Stockholm utan andra tidningar. Någon känner till det? Yes. Det är två, eller egentligen är det väl tre tidningar som har sitt ursprung i Norge. En gammal trotskist som har dragit igång en tidning som heter Folk är folk i Norge. Det gick väl sådär, som man kunde sammanfatta. Det är ingen dålig tidning, Folk är folk. Och den har bitvis sålt ganska bra. Men precis som de här, som bokstavsvänsterns organisationer på 70-talet, så förökade man sig om delning. Två medarbetare som själva är romer till den här norska trotskisten gjorde sig ovänner med honom på något sätt, eller han med dem. Och de startade då två egna tidningar. Så då finns det då Folk i folk, som är originaltidningen, och sen finns det Romfolk. Och sen finns det en tidning som heter Gata. Och de här två senare, framförallt Gata, men även Romfolk, det är Google Translate-översättningar. Och alla de här tre tidningarna kostar en hundring att köpa. Så att i åtminstone två av fall av tre så skulle jag säga att det är bedrägeri. Det går knappt att läsa. Vilket ju gör att de andra gottidningsförsäljarna, så att säga de mer etablerade tidningarna, får det ganska tufft. Därför att när de står och håller upp sina tidningar så har folk numera lärt sig att göra så här. För att man vill ju inte liksom ha diskussioner med de här kanske mer påträngande försäljarna. Så det är ett problem som jag faktiskt har diskuterat ganska mycket med den där trotskisten. Jag lyssnar inte riktigt på det. Ja, jättespännande att lyssna till dig. Det är ingenting att du inte har någon PowerPoint. Nej. Jag bor på Bergslagen. Ja. I ett hus som heter Skrekarhyttan. Och på 50-talet så var det en stor diskussion omkring de svenska romerna, som ju inte var läskunniga och som inte fick stanna. Många var ju metallarbetare. Vi har, vad jag förstår, ett antal dopfunter i Sverige som just romerna. Men då vet jag att, jag vet inte vilken organisation det var som satt igång, att man bestämde sig för att man skulle alfabetisera romerna. Så i det hus som jag bor så startade man den första Sigena-folkhögskolan, som jag sa. Det var 60-talet. Och det var väl framgångsrikt ett tag. Sen gillade de att vara där längre. Men det var faktiskt flera stycken som lyckades ganska bra. Här. Och jag tror att projektet tog sig över så småningom och de flyttade till Stockholm. Jag tänker att för att det där ska äga rum så måste det finnas i samhällsstrukturen. Och det man läser i alla fall om hur det ser ut i Rumänien, så är ju inte den här gruppen särskilt accepterad i samhället. Och har säkert mycket svåra situationer än vad svenska romer hade på 60-talet. Men vi har ju lyckats ändå. Så vi hade ju ett så romer finns ju omnämnda i Sverige från 1500-talet. Och de förra året, eller för två år sedan, hade de ju en stor... Har du en fråga till? Jag tänker så här, ska man lyckas så måste ju finnas i samhället en vilja. Och när du ser den här korruptionen och liknande, mängder med pengar har getts till det här. Och man har inte riktigt... Hur ser du på de här frågorna? Jag tycker Sverige har man lite bäst. Ja, både och. Man har väl på sätt och vis på vissa plan har man lyckats mycket bättre än Rumänien och andra stater. Och det har ju liksom en demokratisk historia att göra som vi har där. Och folkrörelsehistoria och sånt.
Men det var ju en väldigt enveten kamp också i Sverige, och den kampen fördes ju av romer själva. Katarina Taikon inte minst, som jag vet inte om ni har sett filmen Taikon, om ni inte har gjort det så tycker jag att ni absolut ska göra det. Det är en fantastisk rulle. Och det kusliga är att den handlar om 60- och 70-talen, men avreglerat eko som liksom verkligen påminner oss om vår egen tid. Då var det nämligen så att romer inte fick gå i skola i Sverige. Och första majtåget som romer fick, jag tror att det var 1962. När apartheidregimen Sydafrika var på tapeten och Olof Palme och Tage Erlander och alla de här sossehöjdarna och övriga delen av S-tåget, de höll plakat i handen där stod så här avskaffa apartheid och så. Den romska biten i tåget höll upp plakat som det stod låt oss gå i skolan på. Dissonansen däremellan liksom, att vi hade att man demonstrerade mot en apartheidregim i Sydafrika samtidigt som man hade en skolsegregation i Sverige. Är helt häpnadsväckande när man tänker efter. Och de aktivisterna som förde den kampen, de fick verkligen slåss för att få tillgång till skolan. Pratar man med, och det hände mycket då. Det hände mycket då internationellt också, förutom kanske just i Östeuropa. Den första internationella Roma-kongressen ägde rum 1971 i London. Det kom ganska många aktivister i den vågen och det var ganska mycket prat om romskt kulturliv och så i Västeuropa. Men sen pratar man med svenska romer idag så säger de flesta i min erfarenhet att det är först de senaste 10-15 åren som det verkar ha börjat hända saker här. Och för några år sedan fick vi ju tack vare inte minst Erik Ullenhag som integrationsminister fick vi en vitbok om romer och man har numera en nationell strategi för romsk inkludering. Där man säger att de romer som föds idag eller som är små idag, när de är 20 år gamla, då ska de ha jobb på samma villkor som svenskar och ha fått tillgång till skola på lika villkor. Så att det är ett ganska långt perspektiv man har innan vi så att säga tror oss bli klara med den romska inkluderingen i Sverige. I Rumänien är problemen mycket, mycket större. Korruptionen som du nämnde är rasism. Men det finns å andra sidan otroligt många välutbildade romer i Rumänien. Därför att man har haft kvoteringssystem på universiteten och högskolorna och släppt in väldigt många. Som har varit duktiga i skolan såklart. I Sverige är det 1% av romerna som har högskoleutbildning. I Rumänien vet jag inte hur många procent det är, men det är åtskilliga tusentals romer som bildar det embryot till en romsk medelklass. Och när den växer sig stor så tror jag att det, om inte förr, så kommer det hända någonting då. Sen händer det saker med attitydförändring i det rumänska samhället också, inte minst bland de yngre. Jag ser att det är flera som räcker upp handen här. Jag tycker bara att passa på att flika in lite kort när du pratar om kampen i Sverige och så. En ganska vanlig kritik som dyker upp här i debatten om de romska romerna som kommit hit är att varför organiserar de sig inte? Varför är de här och kräver liksom att få sina rättigheter till goda ställa i Sverige? Varför gör de inte framförallt i Rumänien? Skulle du berätta lite om aktivismen i Rumänien? Ja, Göran Persson sa det så sent som i söndags i Agenda. Mitt råd till er som är här och tigger är åk hem och ta kampen. Och det är ju lätt sagt. Jag vet inte om det var någon som sa samma sak till de svenskar som migrerade till USA på 1800-talet. Stick hem och ta kampen där. Jag tror inte det. Men alltså för att kunna ta kampen så måste man ju ha ett minimum av någon slags grundläggande levnadsstandard. Man kan inte sälta, då orkar man inte på kampen.
Har man gått 2, 3, 4 år i skola så är det också svårt att ta kampen. Arbetarrörelsen i Sverige organiserade sig ju liksom kring utbildning inte minst och kultur och så. På 1800-talet. Och den infrastrukturen saknas än så länge i världen. Det har funnits försök med någon slags folkhögskoleliknande verksamhet för romer. Och man har fått ganska många romer att ta sig in i utbildningssystemet den vägen. Men i likhet med nästan alla andra projekt så bygger de på EU-medel. Eller för den delen på den stiftelse som Norge, Island, Liechtenstein och Schweiz tror jag har tillsammans. Och problemet med båda de här sponsorerna är att de bekostar projekt som är tidsbegränsade. I kanske 2 år, kanske 4 år, kanske 5 år. Men sen kommer inga fler pengar. Och då är det omöjligt att få någon långsiktighet i den typen av rörelse. Men det finns aktivistorganisationer. Det finns några som har funnits sedan tidiga 90-talet. Som har gjort väldigt mycket bra saker. Till stor del är det tyvärr så att även de har på något sätt liksom korrumperats eller blivit tillvanda till det här EU-bidragssystemet som jag faktiskt inte tror är särskilt bra. Vet inte vad du säger, Hadar, men EU tror jag inte är lösningen på romernas utanförskap. Jo, för något år sedan, eller kanske drygt det, så var en delegation här från Rumänien som leddes av socialministern där nere. De har diskuterat väldigt då vad den svenska staten då kunde bidra med. Bland annat tror jag att det var uppe just det faktum att man, som du nämnde här för en stund sedan, att man sökte och fick inte så värst mycket av det som trots allt fanns möjlighet att söka och få. Vilken är din bedömning om man ser det här över, sig en halv eller en generations koncept? Vad kan vi förvänta oss utav den rumänska staten att man då har nått för mål om, sig en generation i sin relation till romer i Rumänien? Väldigt intressant fråga. Jag brukar jämföra med Baltikum som jag har gjort en mycket snabbare utvecklingsresa och sådär. Men för inte så himla länge sedan på 90-talet och en bit in på 00-talet så var prostitutionen i Sverige den bestod i stort sett enbart av kvinnor från de baltiska staterna. Idag försvinnande på. Och det säger väldigt mycket om den ekonomiska utveckling som ägt rum där på ganska kort tid. Så det finns ju de som hävdar att liksom, om vi kommer aldrig bli av med det här problemet. Men jag tror att en gynnsam ekonomisk utveckling kommer göra väldigt mycket av jobbet. Därför att när man behöver. Ja, det bygger på att man behöver arbetskraft förstås. Så i den nya tidens ekonomi så är det inte så säkert att det finns jobb för folk med låg utbildning. Men om den rumänska ekonomin kan komma igång och man kan anställa många av dem som idag är arbetslösa på romerna, så tror jag att mycket kommer lösa sig. Som de försäljarna som jag på Faktum säger till mig, hade det funnits jobb för oss i den här så hade det inte kommit till Sverige. Jag tror parallellt med det att den romska medelklassen växer och förhoppningsvis också blir mer medveten om sin romska identitet och mer stolt över den än vad som har varit fallet tidigare. Vi har ju väldigt, väldigt många historiskt, väldigt många framstående romer i Europa som vi inte känner till har varit romer. Därför att de har liksom assimilerat sig och valt att skjuta bort den identiteten. Och då kommer man ju slått. Men om vi kan få en större medelklass som är medveten och stolt över att de är romer,
och kan göra sina röster hörda, så tror jag att det kan hända mycket. Ser du en sån ärlig ambition i den nuvarande rumänska regeringen att nå de här målen? Att jobba för en sån här utveckling? Ja, det är ju inte bara regeringen som jobbar för en sån utveckling, utan det gör ju liksom på något sätt hela samhället. Så länge det inte finns ett sug från en stor väljargrupp, eller krav från en stor väljargrupp, på att göra någonting åt situationen för romerna, så kommer det inte göras någonting. Därför tror jag liksom att det är viktigt att medelklassen, den romska medelklassen, växer. Och det är också viktigt att övriga romer politiseras och organiserar sig. För jag tror inte att majoritetsbefolkningen kommer kräva detta. Däremot kommer majoritetsbefolkningen kräva mindre korruption, starkare ekonomi, och det gynnar ju även romerna. Så jag tror att det är ett växelspel. Vad gäller regeringen just nu, så är det en teknokratregering. Jag vet inte om ni känner till det, men i höstas så brann det på en klubb i centrala Bukarest. Kollektiv heter den. Jag var faktiskt på väg till klubben när det började brinna. Konferens samtidigt som de första ambulanserna. Det fick enorma konsekvenser. Många som brann inne och väldigt många som skadades. 50-tal som dog. Och det fick hela Bukarest på, och egentligen hela Rumänien, att resa upp sig upp som en man och kräva slut på korruptionskulturen. Därför att det var just korruptionskulturen som möjliggjorde den här branden. I det allmänna medvetandet för oss i alla fall. Alla klubbar, alla restauranger i Bukarest behöver ju såklart ett tillstånd, precis som i andra länder, för att bedriva sin verksamhet och för att ta in ett visst antal gäster och så. Kollektiv hade ett tillstånd som omfattade 70 personer, men det var 300-400 inne under den här olyckskvällen, och det var liksom läger där. Så att, och enda förklaringen till att detta inte kontrollerades är att det betalades mutor. Borgmästaren i den sektor där den här klubben fanns, han sa på en rak fråga från en journalist då: nej, men då, de har ju öppet efter kontorstid den här klubben. Då har mina tjänstemän gått hem. Det är mindre sannolik förklaring. Så att... ja, teknokratregeringen faller framåt. Ja, teknokratregeringen är faktiskt väldigt bra. Det är inte bara mitt intryck, utan det säger allt från taxichaufförer till konstnärer till advokater som jag pratar med i den här. De har också en president som är då folkvald, Klaus Johannes, som tillhör den tyskspråkiga minoriteten. Och han anses också han var den kanske en av väldigt få i alla fall omutbara politiker i den här. Han var väl också den första som i valkampanjen, var det 2 år sedan han blev valt, en och ett halvt. På frågan om vad man ska göra åt det romska utanförskapet sa någonting som i alla fall låter väldigt, väldigt insiktsfullt. Skulle man fråga en vanlig rumänsk politiker samma sak, så skulle man säga att man utvisar dem till Sahara eller till Indien. Eller, inte alla politiker, men förvånansvärt många. Så. Men president Johannes, som senare blev president, han sa så här: man måste förstå att det enda som kommer hjälpa, det är utbildning, och det kommer ta en generation. Vi måste ha 20 års perspektiv på det här, och vi måste jobba igen. Vilket var liksom skänkt från ovan nästan, för att komma fram. Hallå, jag vet inte om jag hörs. Ja, hörde. Jo, först vill jag bara gratulera till att du höll ett väldigt bra föredrag utan PowerPoint-bilder. Det går faktiskt, utan datorer. Jag har egentligen en kort och en kanske lite längre fråga. Den första frågan är att du nämnde någonting om, som du kallade, absorptionsgrad på bidrag, som först var 10% och sen så blev det 50%. Jag begriper inte vad det där är riktigt, du kanske kan förklara det. Och min andra fråga är att svenska och rumänska politiker och ministrar har ju tydligen förhandlat direkt med varandra. Vad har de konkret kommit överens om? Den andra frågan är väldigt lätt att besvara. Ingenting.
Samarbetsavtalet mellan Rumänien och Sverige, numera finns det ju ett också, som jag vet, jag är osäker på om det är undertecknat eller inte, men det finns ett med Bulgarien också i alla fall. Samarbetsavtalet är liksom väldigt luddigt och väldigt kort. Det är liksom ingen digel lunta, vem som helst kan läsa det på 5 minuter. Det handlar om att man ska samarbeta, man ska ha en samarbetsgrupper som består av tjänstemän på socialdepartementet i respektive land. Och de ska diskutera strategiska framtidsfrågor som transfereringssystem. Hur betalar Sverige ut barnbidrag? Hur gör Rumänien det? Kan vi lära oss någonting av varandra? Kanske mer att Rumänien kan lära sig någonting av Sverige. Och försörjningsstöd och sådana saker. Det handlar, ordet romer nämns överhuvudtaget inte i samarbetsavtalet. Jobb och utbildning nämns inte heller, det ingår inte i samarbetsavtalet. Utan det handlar bara om den sociala sidan. Administrativa, liksom, statliga system för sociala transfereringar. Och man ska väl helt enkelt se vad Sverige tekniskt sett kan bidra med för att hjälpa det med socialt. Men det här är ju saker som kommer ta, om det nu överhuvudtaget går vägen, kommer det ta 20 år innan vi ser några effekter på gatan. Som exempel, man höjde barnbidraget ganska nyligen, eller ett år sedan ungefär, i Rumänien. Fördubblade barnbidraget. Och det låter som en fantastisk sak, men det innebär att det gick från 30 svenska kronor i månaden till knappt 70 svenska kronor i månaden. Och det räcker, det är så mat kostar ungefär som i Sverige. Det räcker inte långt. Din första fråga var om absorptionsgraden, och det är helt enkelt så att det är en grad som anger i vilken utsträckning ett land lyckas söka pengar från EU och få dem utbetalda. Så att det kräver att man har en administrativ infrastruktur inom civilsamhället och på respektive departement och kommunhus och vad det nu kan vara, som där de här pengarna administreras, och när man söker pengarna. Och sen ska de betalas ut av EU. Det är väldigt svårt att söka pengar från EU, och det är ännu svårare att få pengar från EU. Dels ska man redovisa väldigt mycket, man ska väldigt, väldigt, väldigt mycket administration. Och sen är det inte säkert att man får dem utbetalda i tid. Det är snarare, kan du förvänta dig att de kommer 3 månader för sent, 6 månader för sent. Och då under tiden har du legat ut med egna pengar. Vilket gör att väldigt många som bedriver verksamhet i Rumänien, till exempel för fattiga romer, de går i konkurs. De går i personlig konkurs. För att de inte får sina pengar i tid från EU. Det är absorptionsgraden. Den säger alltså ingenting om hur de här pengarna används, utan bara hur mycket av den totala potten som i anslagen till Rumänien har Rumänien lyckats söka och få utbetalt. Är du med? Okej. Okay. Ja, det är lös att ha det här. Det här med PowerPoint-presentationen, det kan vara bra, men det är ett riktigt engagerat anförande av en person som kan någon del. Jag tycker det är bra. Nu har du sagt så här att Europa ska man inte, EU ska man inte tro kan komma att bidra till särskilt mycket. Jag tyckte inte din beskrivning av det svensk-romerska avtalet heller gav anledning att tro att det var den väg man skulle gå. Du har gett ganska lite om vad det är som skulle göras. Du sa inledningsvis vad bland annat att det här, man får skänka pengar till romerna som tigger. Det betyder i varje fall att väldigt mycket kommer dit och många, ja, det ger någon slags effekt. Är det så egentligen du tänker att det ska vara? Är det alltså rätt? För i Sverige förs nu diskussionen, en ganska omfattande diskussion, om att man istället för att skänka pengar till tiggaren på gatan ska ge de pengarna till någon hjälporganisation i något slag. Och många fäster sitt tilltro till att den enda som har kraft möjligen att göra någonting riktigt i den europeiska unionen, om man samlar sig till att göra det.
Men du säger att den vägen kan inte gå. Andra vägar måste prövas. Vilka? Bra fråga, tack för det. Låt mig börja med att säga något kort om EU. Jag jobbar faktiskt lite parallellt med mitt arbete i Rumänien. Jag jobbar lite grann i Bryssel med Sverigeposten av två romer i Europaparlamentet. En befolkning i EU på 68 miljoner, men man har två ledamöter. Jag tror att befolkningsmässigt är det ungefär jämförbart med Slovakien, som om jag inte minns fel har 15 ledamöter i parlamentet. Hur som helst, så att jag tänkte så här faktiskt, att alla pratar ju om EU ska göra någonting. Alla säger det i dessa diskussioner. Och så tänkte jag, jag ska ta reda på. Jag har alltid varit lite avvaktande gentemot vad EU-maskinen kan göra i de flesta frågor. Och kanske särskilt i den här. Men jag tänkte att jag ger en chans ändå. Och det är sant, EU kan göra lite. Man kan, Soraya Post fick för ett år sedan genom en resolution i Europaparlamentet där ordet antiziganism första gången nämns. Man har bestämt sig för en strategi för att tackla antiziganism. Man har uppmuntrat medlemsländerna att införa en minnesdag den 2 augusti för den romska förintelsen. Rhinos, som också är sånt där svart, en svart fläck på kartan i våra historieböcker. Vi lär oss väldigt lite om de romer som omkom i förintelsen. Så att på ett symboliskt plan kan EU göra någonting. EU kan utöva ett visst tryck på medlemsländerna, men EU är också i händerna på medlemsländerna. Det är lite FN-problemet, inte lika illa kanske, men en kedja är inte starkare än det svagaste länk. Och om det finns en rad EU-länder som verkligen inte vill göra någonting i denna fråga, tvärtom som vill bedriva en restriktiv politik, så är det svårt för EU att köra över dem. Särskilt eftersom de västerländska demokratierna, de gamla demokratierna, det gamla Europa, som Anna Rumsfeldt kallade länderna här i vår del av kontinenten. De är inte heller proaktiva eller pådrivande i den här frågan. Tvärtom så ser vi Frankrike fortfarande, flera år efter Sarkozy, fortfarande deporterar romer tillbaka till Rumänien och Bulgarien. I Sverige som kanske är det landet där vi har haft hittills mest generös inställning till de som är här och tigger, så börjar det också bli annat ljud i själva. Och faktiskt är så här, de som är här och tigger, dels som du är inne på och som jag tror att jag nämnde också, de drar in pengar och de pengarna gör nytta. Ett belysande exempel, hjälporganisationen Hjärta till Hjärta, en av de hjälporganisationer som regeringen har påsatt upp allra mest och sagt att vi ska ge våra pengar till istället för att lägga dem i tiggarnas koppar. Den organisationen skryter om att de har bidragit med, jag tror att det är 1,7 miljoner svenska kronor till Rumänien under 2 års tid. Om vi då räknar med att det finns 5000 tiggare i Sverige enligt de lägre uppskattningarna och att de enligt de lägsta uppskattningarna drar in 70 kronor om dagen, så har de på en dag dragit in 300 000 kronor och på en månad har de överträffat Hjärta till Hjärta, deras insatser. Så de går ju till, de svenska hjälporganisationerna som verkar sammantaget, de når i bästa fall några hundra individer i ett antal utvalda byar. De här 5000 personerna som är här och försörjer sig i gatubilden, de har ju en familj på kanske 10 pers var som aldrig får ta del av pengarna. Och de vet, till skillnad från hjälporganisationer, exakt vad pengarna ska gå till. Behöver RAD och 3 år ett par nya gympaskor för att kunna ta sig till skolan även på vintertid, då är det man köper.
Behöver han mat på bordet, behöver han skolböcker, ja, då är det dit pengarna går. Och det finns en flexibilitet och ett informationsövertag i att mot hjälporganisationerna som jag tror är svårt att överskatta. Det finns ju mycket studier om vad remitteringar betyder. Folk som skickar hem pengar till sina ursprungssamhällen i fattiga länder. Och det de skickar hem tillsammans, inte bara romerna nu, utan alla som är gästarbetare och så i andra länder, det överträffar vad världens samlade biståndsbudget uppgår till. Så det är enormt viktigt. Men det finns också någonting som kallas sociala remitteringar, tror jag. Det vill säga, man skickar inte bara hem pengar, utan man lär sig också nya saker i ett nytt samhälle. En person som är här för att tigga kanske går i svensk undervisning några lektioner, vad hon eller han nu ska med det till när han kommer tillbaka till Rumänien. Men man kanske lär sig någonting om hur folkrörelsearbete går till, för att man har sett hur ABF funkar eller en frivilligorganisation. Man ser att det finns ett engagemang här som saknas hemma vid, och man kanske tar med sig det hem. Man kanske blir stärkt och tar med sig kritik här mot det egna samhället. Förlåt, du hade ju en till jätteviktig fråga, och det var: vad ska vi göra? Förutom att låta folk fortsätta komma hit och försörja sig, så tror jag att det behövs väldigt, väldigt många fler insatser än den jag håller på med för att skapa enkla jobb. Och jag tror att branscherna där det här är realistiskt, det är försäljning, som jag håller på med, och service. Så finns det någon hugad entreprenör i publiken eller någon som känner någon som känner någon, så är det en väldigt bra inspiration, tycker jag. Kolla vad du kan göra i till exempel Rumänien och Bulgarien inom den här marknaden, för där finns det billig, outnyttjad arbetskraft som kanske kräver lite investering till en början, men det kommer löna sig på sikt. Det kan vara, det är både ett socialt engagemang och en affärsidé. Och sen måste vi jobba med utbildning, och det är, där måste vi våga lita på dem som har gjort det på ett bra sätt, för det finns väldigt många exempel på motsatsen, tyvärr. Så att vi behöver, det kanske EU kan göra också, ta fram best practice exempel. För det finns framgångsexempel, men de är inte så många, och vi måste lära oss av dem för att fatta hur man gör, eller rättare sagt hur man inte gör. Jo, en fråga som jag blir bara så nyfiken på, som jag känner att jag måste ställa. Det är kanske en impertinent fråga, men så får jag om ursäkt. Men mannen du har på bröstet är en påfallande lik Ceausescu. Ja. Och om det är så, vad vill du förtända för signal till dig? Tack för att du ställde frågan. Jag hade lovat att ha där och komma till detta i min föreläsning. Men så går det när man inte har PowerPoint-bilderna med sig. Man glömmer. Det jag vill säga med detta är att dels är en romansk konstnär som heter Paul Hiller som har gjort den här. Han leker väldigt mycket med symboler från kommunisttiden, vilket ganska många romanska konstnärer gör. Men de är verkligen inte, det är ingen nostalgi kring det, utan det är snarare ett sätt att processa sitt förflutna. Det jag vill säga med att ta på mig den här idag, förutom att kanske vara lite provokativ, är att jag har träffat oerhört många fattiga romer från Östeuropa i allmänhet och Rumänien i synnerhet, och nästan undantagslöst så är de nostalgiska. De ser tillbaka på kommunisttiden med i ett rosa skimmer. Så. Och det där tycker jag är oerhört fascinerande. För att jag vet ju, jag läst ganska mycket historia, vet att det var under kommunisttiden, var på 50-talet som romerna, de som fortfarande var nomader, tvingades att bli bofasta. Och det som hände då var att de ghettoiserades. Man rev deras, alla långt ifrån alla nomader,
Men även de som inte var det, de fick sina byar nedrivna och blev inflyttade till storstäderna där stadsindustrierna skrek efter arbetskraft. Och där hamnade de i getton som till exempel Ferentar i Bukarest som några av er kanske har talat om. Det kallades i Expressens reportage i vintras för helvetet på jorden. För övrigt där jag ska ha min bakgrundsdistribution. De fick sitt språk utplånat, de fick inte tala sitt språk, de fick absolut inte tala i skolan. Men även på, om man hörde dem prata på gatan så kunde de få böter. De var tvungna att arbeta. Den som inte jobbade fick pikta med fängelsestraff. Och deras traditioner, inte minst deras yrkestraditioner, gick i mångt och mycket förlorade. Därför att de skulle tvingas in i fabriker av de här otroligt skickliga metall- och trähantverkarna. Vilket gör att de idag, när fabriksarbeten inte längre är på tapeten så att säga, så har de ingenting att falla tillbaka på. Trots detta så ser de tillbaka med vördnad på Ceausescu och med nostalgi på den tiden. Till och med en väldigt välutbildad då, professor Vasile Borca, han är sociolog och Rumäniens första romanska professor. Han var en av revolutionsledarna i staden Brasov i Transylvanien 1989. 1987 så greps han för att han hade varit med och organiserat en demonstration mot regimen. Under hela 80-talet stod han under den ökända säkerhetstjänsten Securitates övervakning. För att han hade skrivit ett brev om romernas situation som hade publicerats i Radio Free Europe. Han hatar klanen Ceausescu ändå, men han säger så här: kommunismen är det enda politiska och sociala system som har gett romerna ryggrad. Och det där tycker jag är någonting som vi behöver fundera på allihop. Hur kommer det sig att den här demokratiseringsvågen som drog över Östeuropa, hur kommer det sig att EU-samarbetet, allt detta har gett romerna så oerhört lite? Hur kommer det sig att det är den enda gruppen i Europa vars utveckling har gått tillbaka under de senaste 30 åren? Ja, ta på då. Jo, jag undrar det där med romer som, eller rumänska romer framförallt, som tigger i Sverige. Och hur man ska se på det. Och det verkar ju tycka att det var trots allt ganska bra så att säga, som de kan skicka tillbaka pengar och så vidare. En form av remitteringar. Och det finns väl mycket som tyder på att remitteringar i allmänhet är ganska bra och kan vara effektivare än bistånd och hjälporganisationer. Men är det inte ändå ganska tragiskt att folk tidigare så att säga, är det inte mycket bättre om man kan faktiskt jobba med något konstruktivt? Om det måste vara hantverkare eller serviceyrkare för att sälja tidningar för den delen, men som ändå är någon form av arbete, vilket väl man inte kan säga att tiggeri faktiskt är. Vill du försöka på det? Absolut. Självklart är det så. Alltså jag vet inte om ni har sett det, figurerat en bok i pressen de senaste dagarna, senaste veckan. Nu kommer jag inte ihåg vad den heter, men den är skriven av en snubbe som heter Stanislav Kadyrov, tror jag. Emirov. Stanislav Emirov. Recenserades på svenskans ledarsida på ett hyllande sätt. Och fick en recension i GP häromdagen. En bok som är skriven av den här snubben Stanislav Emirov. Han är tidigare känd, i den mån han överhuvudtaget känd, som konspirationsteoretiker. Har skrivit en bok om att Estonia användes av Säpo för att smuggla flyktingar. Men när han, en tidigare helt okänd människa som har figurerat på Flashback och lite sådana ställen, skriver en bok om tiggande romer, så blir det världens genomslag. Och Tove Livendal, svenskas politiska redaktör, tar den här texten som hyllar den här boken i försvar. Och vi vill inte se några som helst problem med att publicera den. Den sprider, boken och recensionen i svenskan sprider föreställningen att romer vill tigga hellre än att jobba. Dels av ekonomiska skäl, men också för att det passar deras livsstil och livsfilosofi.
Och inget kunde vara mer fel. Jag har inte träffat många rover alls. Max en handfull om ens det. Som inte hellre har velat jobba än att stå med nästan i hand. Det är lång kö till Faktum varje morgon med folk som vill bli inskrivna som försäljare. Tyvärr kan jag Faktum inte ta emot alla. Och jag vet många svenskar som har gått fram till folk som tigger och sagt: vill du jobba i min trädgård eller vill du måla mitt hus? Och jag har inte hört talas om någon som har blivit nyckad. Och får man chansen att jobba så gör man självklart hellre det än att tigga. Och det är väl ett problem så dels i Sverige, för att migrationen är viktig, remitteringarna är svinviktiga i väntan på att ska bli bättre i Rumänien, om inte annat. Men också av att folk bygger hus för de pengarna de tjänar här. Den tidigare bodde i lerhyddor eller träkojor eller plåtskjul. Byggde riktigt ordentliga hus eller renoverar sina gamla hus. De köper skolböcker till sina barn, köper busskort till sina barn, köper kläder till sina barn så att de kan gå i skolan. Och de försörjer sina gamla och sjuka med dessa pengar. Så att då, pengarna är väldigt viktiga, och då är det såklart bättre om människor kan komma till Sverige och ta ett jobb istället för att vara hänvisade till att sitta med pappa och minnas en fika. Men Sverige är inte varit särskilt bra på att skapa enkla jobb för människor utan utbildning. Vilket ju bitros i svansen även i flyktingfrågan. Så det är ju en utmaning som det svenska samhället måste ta sig an. Men i väntan på att vi ska göra det så försvarar jag alltid människors rätt att samla in pengar. Till sig själva eller till en hjälporganisation eller vad det nu var. Vi har yttrandefrihet, vi har frihet att sälja tryckta produkter på gatan, och vi har friheten att stå där med en utsträckt hand och be om mynt. Och det är en frihet som vi inte kan ta ifrån människor, särskilt inte de människor som allra mest behöver. Så tiden börjar dra iväg här. Jag tänkte ta en sista kort fråga. Om det är några ytterligare frågor till dig, kanske du har möjlighet att stanna lite stund. Ja, absolut. Jag hade två små korta frågor. Det ena var, jag kom från Berlin igår. Ja. Där är knappt några romer eller överhuvudtaget till. Medan Stasi har blivit sånt till flyktingförläggning, vilket jag tyckte var spännande. Mm. Och det andra är, finns det romer i Moldavien? Jag har en närstående som pratar rumänska också. Hur ser det ut där? Bara en kort. Ja. Och är det cirka 2 500 till 3 000 som man måste ticka ihop för att överhuvudtaget komma till Sverige? Stämmer det? Mm. Jag var också i Berlin nyligen faktiskt och träffade fattiga rumänska romer där. De är liksom väldigt många av de romer som kommer till Sverige pingstvänner. Och när jag sa det, i Sverige så är det många som tigger. Ja, där vi skulle aldrig göra det. Det är strid mot vår religion. Det sa väldigt många av dem som är här också. Innan de kom hit och så här, inte fick några andra alternativ. Det som har hänt i Tyskland, eller i alla fall i Berlin. Och i vissa andra orter, det är att folk har fått jobb istället. Så männen jobbar inom byggnads. De byggs väldigt mycket i Berlin och de är riktigt duktiga byggare, och kvinnorna jobbar som i förskoleverksamhet, som tolkar, som städerskor och sådana saker. Så att där är det enklare att hitta enkla jobb. Moldavien finns det romer, inte alls lika många. Det var ju i Moldavien, i det som kallas Transnistrien, som är utbrytad republik, rysskontrollerad, eller kontrollerad av ryssar i alla fall. Mm. Där mördades bortåt 500 000 romer under andra världskriget. Och många av dem som fanns i Moldavien strök med då. Marshal Antonescu, Rumäniens järnhamn,
som såg till att det blev så. Men det finns, jag vet inte exakt hur många faktiskt, men jag skulle kunna tänka mig att det är ett par 10 000 romer i Moldavien. Desto fler på den här sidan av Moldavien. Du har en tredje fråga. Vad är reskostnaden? Ja, just jag det. Jag tänkte bara... Nej, men det är ju bra fråga. 1200 brukar man... Jag var och pratade med en taikun här. Hon sa cirka 1200 kalkylerar vi med enkelresa. Ja. Bussen kostar ungefär 1 000 lite drygt. 1200 är väl... Ja, precis. Där någonstans. Och det lånar man ofta till. Om man inte har varit på resor tidigare och sparat pengar. Men sen finns ju numera också Wizz Air som går till Malmö och till Stockholm från Bukarest. Och då kan man komma undan med en 100-lapp. Väldigt praktiskt för mig som jag har åkt till Stockholm ibland. Det finns ytterligare några frågor, men då som sagt, tiden börjar dra iväg så tror jag vi får ha det här som avslutning. Tack så hemskt mycket för att du kom hit. Tusen tack för att du kom här. Tack. Om ni vill så alla som vill på hela stället.